Jag borde sluta tänka på det. Sluta älta. Det är en sak som hände för några år sedan. Sommaren innan jag skaffade hund. Jag borde ha sprungit. Men då kanske han hade följt efter mig och gjort något värre. Jag stod kvar. Det kanske är därför jag inte kan släppa det. Jag försöker tänka att det inte hade med mig att göra. Flytta på dig. Kanske bara handlade om honom. Nej, han behövde någon. Få lite bekräftelse. Han behövde publik. Han behövde nog någon som var ensam. Hallå? Vänta. Ursäkta. Inte alls om det kliade lite bara. Han behövde en tjej. Det råkade bli jag. Men vad fick honom att göra det? När fattade han beslutet? Joggingtur eller övergrepp? Är det något han gör ofta? Gör han det bara på morgonen? Förbereder han sig innan? Och i så fall hur? Hallå där. Har han vissa kläder som han bara använder vid sådana tillfällen? Det kanske är det enda roliga han har. Han är säkert ensam och arbetslös. Fast så behöver det inte vara. Ska du ta en runda? Jo, jag tänkte hinna så in. Hur mycket måste han ljuga för sin fru? Eller vet hon om det? Bara jogga? Jo, eller jag kanske blottar mig också, om det känns rätt. Var rädd om dig. Vet du om att din pappa brukar runka nere på Rödbacka? Är det alltid dit han går? Eller finns det andra grönområden han kan tänka sig? Ursäkta, varför valde du just den här platsen? Nej, jag provade några andra ställen först. Men sen så fick jag tips om Öbacken. Det är helt oslagbart faktiskt. Hur menar du? Ja, det är ju så centralt, men det är nästan alltid folktomt i alla fall. Och sen har du flyktvägar här i tre olika riktningar. Och gott om buskage och skogspartier. Och ensamma kvinnliga joggare förstås. Vad ville du? Tänker du fortfarande på det? Jag tänkte att jag skulle ringa polisen. Men det blev inte så. Ingenting hade ju hänt. Inte egentligen. Men någonting hade hänt. Jag tänker fortfarande på det.